Raman, frisen. Ritola, oj, mål! Oj, oj. Vilket mål av Ritola! Han sätter pucken i krysset. Jubel i Leksand. Ritola. Ja, och Ritola sätter den i samma kryss som han satte första skottet. Bra spel av Leksand där pucken går från blad till blad. Och det är också hårda, delikata passningar. Och så Ritola, han skjuter inte direkt, men han tar emot den och levererar så snabbt så det gör ingenting. Och så knäpper han iväg skottet.